Johan, strax dags för fight. Är du laddad? Jajamensan. Känns bra. Taktiken, vad är det? Ja, det är stick and move. Ja. Slå och flytta, han är tyngre. Slå, flytta. Ja, det är viktigt, han är stor och tung. Ja, han har ju tyngden på sin sida så att man får flytta sig och försöka tajma högen precis när han kommer in. Nervös eller bara laddad? Laddad. It's not long time to fight time. Are you prepared? Yeah, I'm very prepared, John. I trained 6 weeks intensively, and I'm ready for it. What kind of fight do you expect? I expect a good fight. I don't know my opponent. Maybe he's a good fighter, so I hope it's going to be a good fight. Här kommer han då, Brecht Walis från Belgia egentligen, men bor och tränar I Nederland eller Holland. Ja, det ligger ju gränsar ju mot varandra. Han tränar vi där nere i södra Holland då. På Siam gym. Och det är herr Benassus som är hans coach då. Kraftig bit. Ja, 114 kilo. Johan Mparmpagiannis! Johan här då, han är 26 år och väldigt, väldigt duktig boxare. Väldigt bra händer, jag har sparat med honom ett antal gånger. Man får verkligen se upp för hans slag. Han har gått många vanliga boxningsmatcher, jag tror han har boxat sedan han var en 12-13 år faktiskt. Ser laddet ut? Ja. Han har gått många matcher i sitt liv, så han har varit uppe i ringen många gånger. Match nummer 3 på programmet innehåller från den blåa hörnan en 114 kilo tung 26-åring, kommer från Belgien, men tränar i Holland på Siam Gym, tränar av Mekki Benassus. Han har 15 fighter, 14 vinster, han heter Brecht Walis! Och han möter från den röda hörnan, 92 kilo, 189 centimeter, 36 år, från kampsportskolan, som är hans coach Thomas Rasmussen. 20 boxningsmatcher, svensk mästare i thai-boxning, svensk shootfighting-mästare. Ni har här The Greek, Johan Mparmpagiannis! Ja, det är lite fel på honom där. Han är bara 26 år, inte 36 alltså. Tiden föran sig också. Men här tror jag det blir massa kilo då. Ja. Det kan ha någon avgörande betydning. Ja, det kan det ju ha att göra också. Men det, vi får se. Som sagt, Johan är en duktig boxare. Gör han det här rätt så rör han sig runt. Och han går inte in och fightas med Brecht här. Det är väl så fin vänster där också. Där om gör att han inte kommer in I tävlingen då. Ja, det är bra höger där. Det sitter inte tyvärr. Oj, bra vänsterkrok. Det är väldigt drapp I nävarna Johan. Fin kombination. Och så är Ross på fötten också. Lite farligt med huvudet. Han går ner lite mycket tycker jag Johan. Han kan kliva in I ett knä där. Ja.
Han gör ju rätt där, flyttar sig undan hela tiden. Brukar hurtigheten sen? Ja, inte in och key. Oj, en bra kroppspark där. Perfekt. Lite där att han går ner med huvudet, det är lite farligt faktiskt. Men det är väl från boxningen förmodligen. Ja, det är det första lilla där. Ja, ner med haken. Nej, det är inte något dåligt åpning detta av svensken, på ingen måte. Johan blev ju inkallad med väldigt, väldigt kort varsel, så att jag undrar om han har fysiken för en hel turnering. Ja, jag är ju helt rätt där. Går in och låser upp där när det är nära, nära. Och boxas bra. Ja, visst. Lite far... Där. Där gick han in i ett knä som du sa. Farligt där. Man måste ha huvudet precis på rätt nivå. Inte för högt upp och inte för lågt ner. Och där sitter en bra krok igen. Ja, bra första runda. Han har satt några bra smällar, Johan, men Brecht Walis där verkar kunna ta en hel del stryk, så att det krävs mer än så där. Där. Inga riktigt rena träffar, men sitter ändå där. Och där var det knä då? Ja. Han sparkar höger på dig, upp och vänster. Det är enda han gör på dig. Blockera den. Okej. Okay. Han ser jävligt bra ut. Andas. Jävligt bra. Lätt avslappnad nu. Andas hela vägen. Let's go! Second round. Second round. Ja, får se vad andra ronden har att bjuda på. Vi får se om Brecht Walis får tak i Johan etterhvert, eller om Johan er for hurtig foran. Og ikke la seg stenge inn i tevene. Oi. Så går ju med högen före också. Det är ju svårt att möta någon sån när man är vänsterboxare själv då. Det blir lite avigt så där. I vägen här då, Johan kommer sig väck. Mm. Oj, det var en bra höger. Mm. Och en till. Ja, men som sagt, det verkar som att Brecht här kan ta många smällar. Och som du sa, träffar inte helt rent heller då, svenska. Ja. Nu är det payback time. Ja, nu kommer han tillbaka här. Han blir fångad på. Ja, flyttar sig väldigt farligt där med huvudet. Går väldigt djupt ner med det. Du ser där.
styrken begynner å gjøre seg gjeldende her nå. Og alle kiloene. Ja, han vandrer jo bare efter då. Han bare går. Men han skjer ikke av så bra, tycker jeg. Utan det, han følger Johan. Om Johan går åt ena hållet så går han åt samma. Och har satt en bra kroppspark. Ja, han puster tungt nå, Johan. Nei. Ja. Da gir han opp bare. Han har nok fått det kneet, han gjorde nok sitt. De knetreffene her. Ja, vi får se på reprisen her, hva det var som gjorde. Lite snopet där tycker jag. Ja. Ska se här om det är någonting som tar. Klarte å blokkere sparket. Den ble truffet av et par slag inne. Venstre øverkøtt der. Det vel mulig at han følte styrken til Walis ble uoverkommelig. Mm. Efter 2 minutter 35 sekunder inn i den andre ronden tvinges Johan Mparmpagiannis gi opp til förmån og videre i til semifinal. Brecht Walis! Ja, vad säger du, Lisa? Ja, lite snopet. Jag tyckte inte att Walis såg så mycket starkare ut än Johan. Utan, ja, jag undrar om det inte är konditionen helt enkelt som bara tog slut. Ja, du sa ju han blev inkallad på väldigt kort varsel. Så... Ja, jag tror han blir inkallad bara på någon dag, vet du. Mm. Att, vi ska se vad Johan säger i sin intervju här. Så får vi kanske ett svar på varför han gav upp. Johan, du valde att bryta en bit in i andra. Ja. Varför? Därför att jag fick ingen luft, jag var sjuk. Igår och idag när jag var på läkarundersökning hade jag precisa värden på allting så jag fick ingen luft. Jag vet inte om ni såg, jag tog slut i andra upp. Fick ingen luft. Och så kände jag, det kändes ganska bra in i matchen med tanke på att han är så mycket meriterad och väger så mycket mer. Men jag fick ingen luft. Jag tänkte, det går inte, jag kan inte bara stå och bara ta hela matchen igår för jag kunde inte andas.